Vad vi pratar väldigt mycket om i Malmö, det är våra talanger. Och Malmö är ju en stad med 300 000 människor innanför ringvägssystemet. Det är ju unikt. Vi har ingen förort i Malmö. Och det innebär ju att vår integrationsfrågeställningen är ju en av de viktigaste vi har. Att integrera olika delar av staden in i varandra. Det är en utmaning igen. Jag tror det säkrar tillväxten om vi lyckas med det. Och öka kanske takten i den integration som finns idag. Sen är det arbetsmarknadsfrågeställningarna. Malmö är ju en stad med oerhört många småföretag. Och har ju nu blivit utnämnd till den 4:e mest innovativa staden i världen. Räknat i antalet patent på 100 000 människor. Och jag tror man tar med Lund också i det om man ska ärligt när man räknar på det sättet. Och det tror jag är lite grann småföretagarandan som finns. Vi har inte de stora heltäckande företagen som Stockholm har exempelvis. Vi har inte så många huvudkontor utan vi får... Och den kraften som finns i mångfalden, det tror jag är styrkan i Malmö.